Hej på er och välkomna till en ny vlogg. Det här är då dagen efter som jag filmade den tidigare vloggen. Och klockan är 11:20. Jag håller på att äta rester av min mat från igår. Jag pratar så jobbigt, förlåt, men alltså jag kan inte riktigt göra två saker samtidigt. Jag kan knappt ens prata som det är, men ja. Jag kom nyss hem från gymmet. Och körde alltså marklyft och skott och lite sådär. Jag känner att jag börjar få in knycken lite mera med skott. Det har inte jag gjort så mycket innan. Så det är kul. När liksom tekniken ish sätter sig. Jag har ingen bra teknik tror jag inte, men alltså ni fattar vad jag menar. Ja, så att jag ska ju äta det här och sen så ska jag be mig mot stallet. För att idag är ju flytten. Alltså, jag är så nervös. Men jättekul. Alltså det är verkligen nu det händer. Jag har liksom inte lastat Memphis. Jag vet inte när han sist lastades. Det kan vara så att senaste gången han lastades var när han flyttade till det nuvarande stallet. Med den tidigare ägaren. Jag vet faktiskt inte. Men så här, jag har inte hört någonting om att han skulle vara svårlastad. Jag tänker det borde man ju veta. Eller fått veta om det var så. Mm. Men planen är att vi ska låta dem åka tillsammans. Så att jag tror att det kommer bli bra. Annars så får vi helt enkelt ta och köra två gånger. Det är inte värre än så. Men jag menar, Memphis han är ju så chill, alltså han bryr sig inte över någonting. Så att det är svårt att tro att han skulle tycka att det var läskigt. Jag behöver packa ihop det sista jag har i stallet. Jag har ju typ såhär ryktgrejer, jag har sadel och tränsen. Vad har jag mer? Jag har ju foderbyttorna som ska med. Och lite så. Okej då, nu beger vi oss mot stallet och packar in det sista. Hoppas allt på plats. Jag har ju fortfarande kassar i bilen. Sista är nu inpackat i bilen och nu är jag på väg ner och ska hämta Memphis. Klockan är 13:30 så att vi är i fas. Och det var ju nu vi ska lasta på dem. Så det här blir spännande. Grymma på axeln. Nu kör vi. Jag kommer. Alltså lastningen, den gick så bra. Alltså Memphis var så duktig. Han bara gick på och såg så glad ut. Och fick lite godis och så. Så att jag är faktiskt alltså, så positivt överraskad. Kan man andas ut lite. Man vill ju bara att det ska vara en positiv erfarenhet. Liksom. Och inte cause stress på dem. Liksom. För jag tänkte så här, tänk om han kommer behöva stå med liner och alltså, pressa in honom. Det vill jag ju liksom inte göra. Men det gick jättebra. Så att nu rullar vi mot nya stallet. Kul. Yeah.
jag tror inte ni förstår hur dyngsur jag är. Alltså det är så äckligt. Men ja, så att det var tur att jag inte tog och duschade efter gymmet alltså. För att det är så varmt. Och sen så när man håller på att bära grejer och håller på. Nu måste jag tänka, vad gjorde jag nu? Mm. Nu är det här med liksom trends. Grejs. Jag ska byta ett pannband nämligen. Men allt har gått bra. Hästarna står nu i hagen. Gör de. Och de kommer få sova in i natt. Så att jag kommer tillbaka hit senare. När vi ska ta in dem och så. Ja, så då kommer jag tillbaka då. Men alltså de var jättecoola när de... Men alltså hur... Går det inte att byta det här eller? Jesus. Hur ska jag få ihop det här sen? Ja. Allt för ett pannband. Ooh, vad gott det ser ut. Wow. Uppskattar du TikTok nu? Ja. Klockan har hunnit bli 7:20 och jag svängde faktiskt nu precis förbi gamla stallet för att hämta en sån här min foderlapp som hängde på väggen. För jag glömde den förut. Så nu så ska jag rulla vidare till nya stallet. Och så ska vi ta in hästarna. Nu ska vi se, nu kommer en bil. Så ska vi ta in hästarna för natten. Kolla till honom. Packa hö inför imorgon. Och sådär. Amen. Mm-hmm.